Men straight up vinkorkar. Jävla mycket vinkorkar. Jävla gott om 3 minuter. Shit, men jag har bara 2 minuter och 56 sekunder på mig att avgöra om jag vill köpa röv mycket vinkorkar. Varför skulle jag vilja köpa vinkorkar? Vad kan jag possibly göra? Det är någon som dricker jävla mycket vin. Vad ska jag göra med en sån här jävla Ica-påse full med vinkorkar? I do not know. De är jävligt stained allihopa. Det är någon som gillar rödvin, det kan man säga. All right, finns någon beskrivning? Ica-kasse full med vinkorkar. Ja, tydligt. Ett bud ändå. Det är ändå någon som vill köpa de här vinkorkarna. Inte för mig, tack. Vad har vi mer? Napp. Haribo-nappar 50 spänn. Ah, that's a scam, hör du. That is a scam. Vad kostar Haribo-nappar? Vänta nu här. Jag menar, jag kan köpa 24 stycken för 220 spänn här. 19 spänn. 10 spänn. 50 spänn. Är ju... that's a scam. Ja, absolut, låt mig kika. What? Knappt använda Haribo-nappar i nästa nytt skick. Knappt tuggade. Men märkena syns inte. Och där är ändå ett bud. En person har ändå sagt, ja men för 50 spänn då för de här tuggade Haribo-napparna, varför inte? Vänta, jag måste säga om det är säljaren själv som har lagt ett bud. Säljs av Z-Nice. Ja, det är inte säljaren som har lagt ett bud. Det är någon annan. Skulle någon vilja förklara för mig varför man skulle kunna tänka sig att köpa dem? Åh jävlar, 625 spänn för de här små. Vänta, är det här någon super ovanlig monstrera eller vad fan är grejen här? Okej, det är alltså på riktigt en stickling. De här kanske är jätteovanliga, jag vet inte, men att köpa en stickling för 625 spänn. Ja, det känns dyrt. Jag menar, kan skicka Postnord spårbart paket 66. Hur skickar man den här sticklingen med Postnord? Det är en fucking pinne. Man har alltså klippt av en bit av plantan så den har fått egna rötter och ska kunna plantera den och få en ny planta där. Men hur skickar jag den med posten? Hur är det? Hur överlever det? Hur överlever det den resan? Det gör den ju inte. Då har du ju lagt 600 med frakten, 700 spänn på den här saken, så kommer vara rövdöd när den kommer fram till dig. Vänta, jag måste låt mig googla vad en ny sån planta kostar. Ursäkta mig? Ursäkta mig, 10 000 kronor för den där. Ursäkta mig. Vad fan menas? Jag vet att det är en vit fläck i monstrera, men kom igen. Okej, någon plantkunde där ute, vill ni förklara för mig varför den kostar 10 000 kronor? Det är inte rimligt. Shit, det var fröer för 299 spänn. Vad är det med den här monstreran som är... jag hade inte vågat ha en sån dyr växt. Om jag dödar den, så kommer jag ha sån ångest att det liknar ingenting. Då vill jag ha 10 000 kronor för den. Nej du, nej, nu har ni tappat det. Ni har tappat det. Ja, domännamnet mac.nu kan jag köpa. Är det jag som sitter där? Vad ska jag med domännamnet mac.nu till? Men ja visst, okej, mac.nu. Jag kan köpa det för 5 000, men ingen är intresserad dock. Noll bud, ingen vill ha mac.nu. Oh, jävlar, jag kan köpa en sån som finns utanför glassstånd. Tänk om jag köpt och haft den här hemma. Ja, en mjölklass. Ja, absolut. Ha den här bredvid soffan, varför inte? 5 000 spänn dock, det är för mycket. Det tycker jag är för mycket. Frakt, 1 700 spänn frakt, vad menas? Va? Menas. Alltså måste jag åka och hämta den i Umeå. Ja, det orkar inte. Jag orkar hämta mjölklassen i Umeå. Det kommer inte hända. Också, folk som säljer sån här skit. 100 spänn. Triumph Boneville Microfish Fish eller något. En manuals CD. Ja, men den ser inte alls hemma printad ut. Inte alls. Den ser jätteofficiell ut faktiskt. Om jag nu har exakt den motorcykeln. Jag har svårt att tro att det här är enda stället jag kan få tag på den här manualen ifrån. Att den inte skulle finnas någonstans på internet. Jag har svårt att tro dig att jag måste köpa den skivan. Vad gör? Är det en ljudbok? Vad är det på den CD-skivan? Är det liksom en fil? Är det ett bildspel? Jag har ingen aning. Jag vet inte vad jag får. Triumph Boneville CD. Finns det några schyssta tunes med också eller? Det är så kul, så mitt i allt, mitt bland typ så här spetsbummel och Canon miniräknare, så kommer det så här, en tvåa på 58 kvadratmeter i Falköping. Vem köper sin lägenhet på Tradera? Det undrar jag. Ja, men jag går in och budar här. Imorgon 2045 går auktionen ut. Noll bud, 500 000. Kan köpa den här lägenheten? Ja, absolut. De har också inte varken sparat ner bilden eller tagit en print screen ens, utan de har tagit en bild av datorskärmen. Äger du ens den här lägenheten som du säljer? Eller har den här personen bara kapat någon annans lägenhet och bara, men jag säljer den och tar de här 500 000 kronorna? What the fuck? Nej du, this is a scam.
Nej, men varför inte den här? Stus här ekonomisk modell. Okej, okay. Det är också en piggykock. Okej, ja absolut. Men vill jag inte ha den här ekonomiska modellen, så kan jag istället köpa underdel ben barn bara och ha hemma, varför inte? Det är ju inte obehagligt att ha ett par barnben stående. Jag förstår ju att man ska köpa till butik och så här, men jag vet inte, om jag hade haft en butik, jag vet inte om jag hade letat på Tradera efter de här grejerna. En sån kösystemslapp? Ja, det kan jag ju ha hemma. Sen när jag har folk över så kan de ta en lapp och vad så här, då får de vänta på sin tur med att få prata. Ja, nummer 14, nästa. Ändå lite rolig sak att ha hemma, för jag vet vad man ska använda till, men den är ändå lite småsnygg. Eller tänk att sätta in, hade man gjort om detta till en lampa eller någonting. Ändå lite kul, eller jag vet inte. Nej, inte så säljer jag. Gott och blandat, godispåse, 20 spänn. Varför skulle jag köpa en godispåse på Tradera? Jag förstår inte. Vem är de här människorna som bara typ, ja men fan, jag har ju en gott och blandat påse hemma. Jag säljer den på Tradera. Jag har förstått om att det är så här, okej, jag har haft något jävla kalas eller någonting. Vi har 100 stycken gott och blandat påsar över. Vi säljer dem som en stor klump bara. Då förstår jag, men bara en jävla gott och blandat påse. Jag kan gå till hörnet och handla det om jag vill. Varför ska jag handla det på Tradera? Jag parti med 51 stycken brasilianska bikinis kan jag köpa. Ingen som vill ha de här brasilianska bikinisarna. Men det är bra om jag någon gång behöver mer än 50 bikinis. Då vet jag ju vad jag ska leta någonstans. Nej du, tvättbart munskydd har vi här. Inte med den bilden. Den vill man. Vem är man när man köper den och tar på sig den och går ut i en public? Man bara, åh, jag är så knausig. Ja det är du är fan rätt knausig. Bara jag ska ha den här Q-munskyddet. People will stay away i alla fall. Ja, vi är till Haribo godispåse, fast denna kostar bara 1 krona. Mycket god. Färsk godispåse. Ja, jag hade fortfarande varit suspekt alltså, om jag köpte godispåse på Tradera. Jag letar inte på den här mycket god färsk godispåse. Jag letar inte på det. Jag måste alltså hämta den i Linköping. Jag ska alltså köpa den här godispåsen för minst 2 spänn. Och sen åka till Linköping för att hämta upp den. Nej du, man kommer bli kidnappad. Här är precis som godispåsarna. En Wunderbaum. Vill jag ha en Wunderbaum? Du går in på fucking Circle K eller OKQ8 eller något annat skit och köper en där. Jag kommer inte sitta på Tradera och bara, ah shit, en Wunderbaum. Ja, men den klickar jag hem. Jag kan köpa en fucking skottsäker väst. Skottsäker till 9 mm. Åh, vad kallas mig sjukt med en pistol när man har den här jäveln på sig. Vem är det som säljer den här? Den här letar jag inte på. Det här letar jag inte på, det här känns obehagligt. Om jag nu vill ha en skottsäker väst, jag vill inte ha en begagnad. Jag vet inte vad den har varit med om, den ser ifsa inte ut som att den har blivit skjuten. Den har inga hål i sig, men Ja, det känns lite obehagligt det. Ren, du är någon som har lagt ett bud. Jävlar, vävstol made in Finland. Vad ska man med en vävst? Ja, man ska ju väva mattor såklart. Men vem, oj jävlar, suddig bild. Oj, det var den lilla bild. Vem har plats till en vävstol hemma? Vem har det? Vad ska jag ha den i garage? Den är stor som fan, den är stor som en halv bil. Man ska verkligen gilla, man har ett speciellt intresse för det först, men man ska verkligen gilla att göra mattor. Och man väljer att, nu ska jag köpa den här vävstolen. Ja, den är i garaget och bara, jävlar, ska jag göra oss mattor. Det är också här, det här är uppenbarligen inte bilden på det du faktiskt får. Där är en bild som representerar det man får, det är det här. Lillkvists. Jag vill ju se hur maskinen ser ut. Är det exakt en sån maskin jag kommer få, eller vad är det jag får? Shit, har jag en skyddsväst till? Om man inte behöver säkra sig för skott, utan bara för knivhugg. Då kan man ha den här istället. Det är sjukt att det här är liksom lagligt att köpa. Jag vet inte, det borde ju inte klassas som ett vapen. För det är ju tekniskt inget vapen. Det är ju någon skyddsutrustning. Men det känns ju obehagligt. Man ska inte behöva en sån. Man ska inte behöva en sån. Det känns inte bra, hörrni. Du ska inte behöva en sån skyddsväts. Jag menar, det är ju enbart kriminella som kan vara intresserade av detta. För jag menar, vilken annan vanlig människa går runt och behöver liksom en skyddsväst? I och för sig, kanske om du bor i ett riktigt shit i område. Better safe than sorry, I guess. Men ändå. Alltså, what the hell? Det är inget bra. Det känns inget bra alls. Men ja, om du behöver en, du kan köpa en på Tradera i alla fall. 2000 spänn. Okej, okay. Jag känner mig färdig med det här idag. Tack så mycket för att titta, jag hoppas att videon var rolig. Om du gjorde det, vill supporta mig, säg jättegärna en video till. Jag har varit 2 stycken till det här. Och följ mig jättegärna på TikTok och Instagram. De finns länkar i beskrivningen nedanför. Jag ligger på 90 000 på 2 av mina konton. Det har varit fett att trilla över 100. Så att om du gillar vad jag gör, får du jättegärna följa mig. Jag uppskattar så mycket. Så tack så mycket till er som gör detta. Så får ni ta hand om alla kingskommet. Jag tycker att ni är helt fantastiska. Så ses för när vi ses. Hoj.